10. 5, 4, 3, 2, 1. Kör. Vänster 460. Höger 4 öppnar. Krön 50. Höger 4 plus 50. Snabb höger 3 plus in. Och det här. 50. Snabb vänster 3 plus. Lång nyper 2 plus. 100. Höger 6, 80. Vänster 5 plus, 50. Krön, höger 4 plus, 50. Vänster 5 till höger 5 minus, 100. Kort höger 4, in 60. Och vänster 3, som är smal exit. Höger 5 minus över krön, i vänster 4 plus, till höger 3 plus, som öppnar. Till vänster 5 över litet krön, till höger 5 minus, till håll höger över krön och vänster 4, smal exit. Höger 4 plus, till vänster 2. Till höger 6 över krön, nyper 5 minus över krön och vänster 3. Håll höger över 40, kort vänster 6 och höger 5, 40, vänster 3 plus, 60, höger 2, till vänster 2, höger 5 plus, vänster 5 plus, höger 5 minus 40, vänster 6 över litet krön 60, höger 4 minus lång. Håll höger över 100. Vänster 5 förbi M-skylt 50. Höger 4 minus. 80. Easy. Vänster 4 minus. 4 minus. 4 minus, ja. Öppnar 100. Höger 2 plus. Krön till. Femte över litet krön, vänster 6, 80, och höger 2, 40. Vänster 6 över krön, in, höger 3, till vänster 2, upp, 120. Vänster 3, 100. Vänster 2 plus, förbi gård 80, easy. Höger 2 minus, på krönet, och vänster 4, 50. Håll höger över krön, till höger 5 minus, 100. Höger 3 plus, 40. Vänster 6, 50, höger 5 minus, 80 över krön, höger 4 plus, 60, litet krön till vänster 4, till höger 3, 60, höger 3 här, 60, höger 6 över krön, kinks 150, där borta har du höger 4 minus 60. Vänster 6, 100. Höger 6, 60. Vänster 6, extra lång. 150. Höger 5 vid postlådan. Lite easy på den, 150. Upp, vänster 6, nyper, kort 5 över krön. Och höger 6 och nyper 5. 150, nyper 5 och 150. Vänster 4 plus 40.
och höger 5 minus. Vänster 6, halv lång easy break, krön 20 höger 1. Kommer fort på, håller där nere nu. 50. Vänster 2. Till höger 5 minus. 100. Vänster 5 plus. Höger 4 minus till. Vänster 3 över krön. Och höger 2. Som öppnar extra lång. Vänster 3 minus. Alltså 3 minus här. Kinks 60. Håll höger över krön. Vänster 4 60. Och höger 3. Öppnar halvlång. Och vänster 2 minus. Som öppnar halvlång. Höger 2 plus. Öppnar halvlång. Till. Vänster 3 minus. Till höger 3. Och vänster 2 in. 80. Vänster 5 minus till. Höger 2. Vänster 2 plus. Över krön till höger 3 över krön. In. Alltså höger 3 över krön in här. Vänster 5 till höger 4 plus och vänster 4 minus i höger 2 minus i vägskäl. 60. Vänster 5 minus till höger 2. Till höger 3 plus som öppnar 80. Vänster 6, 50 och vänster 5 minus. 60 över litet krön. Höger 5, 40 och höger 3 plus. Och det där nere, 3 plus, 40. Vänster 5 plus. 80. Litet krön, 60. Kort höger 5 plus till vänster 3 plus. 50 över gård och höger 2. Sen vänster 2 minus. Till höger 2 minus. Vänster 3 plus. Höger 5 till höger 2 plus. Ner. Vänster 5 till vänster 5 minus 50. Och vänster 3 60. Höger 5 plus. Till höger 4 plus. Öppnar. Håll höger över 100. Vänster 6 till. Vänster 5 minus 50. Och höger 4 minus. Till. Vänster 3 don't. Till. Höger 6 50. Vänster 5 som nyper kort 4 plus. Alltså vänster 5 nyper kort 4 plus. 100 över krön. Höger 5 plus ner 250. Vänster 4 plus lång till höger 6 till höger 2. Alltså kommer höger 6 till snabb höger 2. Vänster 5 över krön nyper minus 50. Höger 4 plus på krönet. Alltså höger 4 plus på krönet öppnar och nyper något. 50. Vänster 4. Och det här. 120. Easy. Litet krön och höger 4. 100. Litet krön 10. Höger 4 minus. 50. Litet krön. Kinks 100. Mål. Vänster 4 50. Och höger 3 plus. Mål.